Måndag morgon, Niklas stiger upp klockan 7. Slitna skor, knegar, brallor och med mat i magen går han upp. Fåglarna sjunger om en liten grabb med en stor dröm. Härifrån med vinden i sitt hår förbi Stillingsön vidare mot Slussen och förbi utan hinder eller mål åker Rika sina drömmar. Niklas klockan är snart kvart i 11. Han är trött. Hela dagen är kvar. Han drar till minnes ett 3 kronor maraton med de bästa vänner. Sommarafton, ingenting i Svane City verkar hända denna kväll. Tur finns André och en LS-tös, så de tar en kös. De vill åka så fort det går härifrån med vinden i sitt korta hår förbi Stillingsön vidare mot Slussen och förbi utan hinder eller mål. De vill åka så fort det går härifrån.